statistiken hävdar att tendensen går. Och det måste vara grunden till min obalans idag. För att säga vad han vill om statistiken. Men det ligger nog på tiden då och då. Här ligger döda hundar i alla diken som ingen orkar hålla reda på. De kallas visst för ingens hund. Sätts koncentrerad skräck in i påse som har varit till sig. Säg, kan det finnas kunder för detta? Jo, nog efter frågan stod. Och där lades en kund, det låter till rätta. Och ambulansen kom på den fort. De kallar det för ni. Ser dem från ditt fönster på din torg. De kallas visst för ingens hundar. Bravo! Jag tänkte avsluta med en sång. Jag tycker det är lite tragiskt att alla som är friska och arbetsföra, de märker inte vad som händer här i Sverige. Och utan de blundar och låter allting gå. Veronica, kom, låt oss ta en sväng om. Och med uppgift varandra. Slå din arm om lands i en dåraktig vakt. Låt oss blunda för gamla fakta. Veronica, se en död medborgare. Var en rökan han gärna har den. Och han dog i last i Hanoi och Golfason. Det står han i Aftonbladet. Men vi dansar med på i blundande domen. Och mot ditt söta öron. Och du märker väl. Och vad skulle vi annars göra? Veronica, kom, hör en sång om en bomb. Hellre ljuga, sluta dansa. Slå din arm om min hals, hör en dåra till vals. Om det är rosor som oss i kransen. Veronica, kom, låt oss ta en sväng om. Medan sanningen går med käppar. Och allt är bedrägeri, men det struntar i. För du har så mjuka läppar. Men vi dansar väl på, vi blundar väl då. Med din mun mot din söta öra. Och du märker väl att det är natt, det är natt. Och vad skulle vi annars göra? Ja, tackar mig.